Grattis Lena! Än en gång har du blivit vald till Sveriges sexigaste kvinna. Tack så mycket! Det måste vara speciellt med vår kemi som gör att du vinner jämt och ständigt när jag är med. Det måste vara det! Ja, vad tror du det beror på? Ja, beror på mina kläder. Tror jag. Tror det beror på att du är så glad och trevlig jämt och är dig själv hela tiden. Men